Jag vet. Vi ska arbeta nu. Det känns oerhört spännande, givande, intressant. Ja, känns riktigt bra helt enkelt. Nu är hon laddad. Och sen så kör vi på den här sidan förbi ön här. Okay. Så styr han dig hur han viftar med händerna lite. Ja. Det är ju det som utgör förutsättningen att du har förmågan att läsa vindar. Du vet hur vindarna beter sig ute på sjön i samband med öar, sund etc. Så att vi ligger ungefär en 20 meter från ön. 20-30 meter från ön och i 4-5 knop. Vi har en markering där. Ja, det är bra tjej. Det var Svenska Brukshundklubben som tog kontakt med oss och ställde frågan egentligen om det kunde finnas ett intresse av någon form av samarbete runt en framtida sjöräddningshund. Ja. Har du? Jag tar den. Risa. Cykel. Vi tog ett möte tillsammans med Brukshundklubben och deras representanter och diskuterade fram vad en räddningshund till sjöss skulle kunna bidra med i verksamheten, vad vi skulle kunna tänka oss att ha för krav på den, hur den skulle fungera. Det resulterade ju sen i att man körde en testutbildning i Svenska Brukshundklubbens regi tillsammans med sjöräddningsstationen i Dalarö. Och det var från den testutbildningen som Orka och Annette kom fram som det första officiellt godkända sjöräddningshundekipaget i Sverige. Det går ganska mycket fortare för hundarna att söka av öarna. När vi människor söker av så måste vi gå ganska nära land och titta med våra ögon. Och med hundarna kan vi gå längre ifrån och söka av ett större område. Vi kan gå fortare med båten i vissa vindförhållanden. Är det väldigt dåligt vind så måste vi gå ganska nära öarna men ändå inte lika nära som vi behöver göra för att titta med våra egna ögon. Vi kan gå in. Vi kan gå in. Svenska Brukshundklubben är en organisation som består av ungefär 60 000 medlemmar. Och vi har idag 285 lokala brukshundklubbar spridda över hela landet. En av våra uppgifter är att vara Sveriges hundägarutbildningsorganisation. En annan mycket viktig del är att vi är en frivillig försvarsorganisation, en av 18 organisationer i Sverige. I vårt fall så jobbar vi med att leverera samhällsnyttiga ideella tjänstehundar till olika myndigheter. Idag levererar vi ungefär 150 patrullhundsekipage till Försvarsmakten och Hemvärnet. Vi levererar också ungefär 15 räddningshundsekipage till Myndigheten för samhällsskydd och beredskap och den internationella räddningsstyrkan som de ansvarar för. Sjöräddningsekipaget, det är ju ett komplement till övriga resurser i verksamheten. Vi tror väl inte att det är en jättestor volym av insatserna där hunden kommer till sin allra bästa rätt. Utan det är ju framförallt när man har eftersök ute till sjöss. Också behöver söka av öar exempelvis. Även sådana omständigheter när mänskliga sinnen inte fungerar speciellt väl, till exempel i mörker eller i dimma, så fungerar ju hunden på
precis samma sätt som den gör när det är strålande sol ute och också människans sinnen fungerar bättre. Så det är framförallt i den typen av förhållanden som vi ser att hundekipaget verkligen kan komma till sin fulla rätt. Det här är ju ett samverkansprojekt mellan Sjöfartsverket, Svenska Brukshundklubben och Sjöräddningssällskapet. Och vi sa ju ganska tidigt där också att vi vill vara med alla tre och godkänna hunden. Eftersom vi har nog lite olika syn på det hela och vi kan bedöma lite olika saker. Sjöfartsverket från vår sida, vi är ju kravställare så vi vill naturligtvis se att hundekipaget lever upp till de krav och de förväntningar som vi hade. Från Sjöräddningssällskapets sida är det ju väldigt viktigt att se att hunden faktiskt fungerar ombord i den typen av insatser som hundekipaget ska kunna användas i. Och Svenska Brukshundklubben är ju med naturligtvis för att det är ju de som levererar produkten och det är de som också har hundkunnandet. Anette och Orka är ju stationerade här på Dalarö och då tänkte vi sprida graserna så att jag och Reisa är stationerade i Trosa. Men vi ska ju ändå vara beredda att utföra räddningsinsatser på sjön över i princip hela landet. Ska en ta skoterspåret här uppe då? Ja. Mm. Och en tar ner från här, den här dammen går vi in. Ja. Hon är tjänstehund och räddning. Hon är alltså med i svenska SWIFT-styrkan heter det, alltså den här utlandsstyrkan, jordbävningsstyrkan. Och sen tävlar vi räddning också, IPR. Och hon är alltså räddningschampion. Ja, inget spår alls här någonstans. Där får hon fundera var hon ska någonstans. När vi hade varit räddningshundar några år, räddningshundsekipage, det var nog 2010. Så tänkte jag att jag ville göra någonting mer. För det, jag insåg att det inte skulle bli så många jordbävningar under vår tid. Så då tyckte jag att ha en eftersökshund och hjälpa polisen i Uppland skulle vara en alldeles utmärkt komplement. Kom! Under året 95, årsskiftet 96, så samlades vi för att diskutera om civila kunde hjälpa oss inom polisen vid sök efter försvunna personer. Det var starten och då hade vi ett möte mellan alla brukshundklubbar i länet på polisstationen i Uppsala. Och utefter det mötet så kom vi fram till att visst, ett samarbete kan vi ha och vi gick igenom vad som skulle gälla då för de civila eftersökshundarna. Och förarna. Tror vi följer den här kanten så vi inte går tvärs över det här riset. Finns det något spår så kommer hon ta det. Ja, det hade ju redan då i media kommit upp att varför använder inte polisen civila hundar också vid såna här försvinnanden. För att det vet vi att vi inom polisen räcker ju inte till. Och det var då idén kom upp att, eller vi hade haft den idén länge, men det var då vi kunde marknadsföra den och verkligen få då civila som ställde upp. Vi har en jättebra utbildning från MSB, en riktigt bra utbildning, både vi förare och hundarna. Vi läkarundersöks, hundarna testas flera gånger om året. Hundarna är ju otroligt duktiga på det här med att hitta folk och behöver ju inte motiveras på något sätt. Och vi förare vet ju precis vad vi ska göra då med om vi hittar skadade personer, oavsett om de ligger i en ruinhög eller om de ligger i en skog. Så har vi ju alla redskap med oss. Vi behöver ju inte någon extra utbildning för det, utan vi har ju det med oss. Vi har ju fått den utbildningen. Och allt det här bekostas ju av MSB och staten. Och jag tycker att vår kompetens ska användas på ett vettigt sätt. Inte bara att vi ska vara standby ifall det skulle hända något någon gång under hundens livstid, utan hela tiden, för det försvinner ju folk jämt. Och det är vi väldigt, väldigt bra på att
jobba med. Våra hundar är också väldigt lämpade för det. Och ekonomiskt vore det ju, tycker jag att det är bortkastat att inte använda oss mer effektivt. Vi har ju haft problem att få tillräckligt många. Och ibland så har vi fått lite problem med våra egna led att utnyttja verkligen den civila resursen. Man kan ju söka med en hund på natten också. Inte bara på dagen. Utan man kan ju jobba även natt, kanske nästan lättare då. Så att ett behov av hundar finns ju alltid. När man har en försvinnande i terräng. Det är ett kort lydnadsprov kan man säga. Jag kräver ju direkt ingen tävlingslydnad på hundarna, utan det räcker med att de gör det de blir tillsagda. Liksom. Och det är fritt för linförighet, en platsläggning och så vidare. Och sen är det då praktiska prov då, ute i terrängen. Då ska de kunna då gå en sträcka på 500 meter och kunna finna då två figuranter som är gömda ute i skogen. På de här sträckan då, så är det ju 40 minuter de har på sig för att hitta de här två. Sen har vi även då en sökstig som vi kallar det, att vi får en ljudmarkering och vi får en vindmarkering som hund och ska ta då, och hundföraren ska kunna se på sin hund då, att han har fått tag i de här sakerna så att säga. Och även en spårmarkering. Vi måste ju varje år då visa upp att jag och min hund fortfarande håller måtten för att kunna söka efter folk. Så var 14:e månad, eller inom 14 månader så måste vi ha om det här polisprovet. Polisens hundar kommer ut först på plats och sen även då en hundansvarig som sköter dem. Och vi vet ju om då att de här civila räddningshundarna finns, och då har vi en kontaktperson inom den gruppen som vi ringer in då. Och han i sin tur då ringer till de här som är kontrakterade och kan komma på plats. Men det gäller ju att inte bränna alla hundar på en gång så att säga, utan man får ju lov att tänka efter hur lång tid det här kanske kan bli och dra ut på tiden då. Så att man kanske inte ringer in dem i första läget, utan man väntar ett tag med våra egna sämsta hundar och de söker. Och sen ser man att det här kommer dra ut på längre på tiden, då kan man ringa in de andra också då. Thank you.
ner till svampen där. Den här vägen som går igenom här, den svänger bakom den där busken. Mm. Och svänger ner vid de här blåa containerna runt. Okej, ja, ner till den här som ser ut som en fackla, ja, kan man säga. Det blir ytan för er att söka igenom. Oj. När man är färdig räddningshund så kommer man sen att vara med på ett antal internationella räddningshelger som förbereder en till MRT som är Mission Readiness Test, som är provet för att bli med i internationella styrkan. Då börjar, kan man säga, allvaret, för då börjar ju träningen och upprätthållande av status för att kunna åka ut utomlands. Fram till att man är färdig räddningshund så fokuserar man väldigt mycket på hundens träning och hundens status. Men nu så handlar det om hela ekipaget. Du måste vara väldigt vältränad som förare. Du måste orka med både att lyfta och kunna gå långt och kunna jobba länge i tid också. Det är en hel livsstil att vara med i Swift-styrkan och att vara aktiv med sin hund och vänta på att få åka på utlandsuppdrag. Ja, ja. Brukshundklubben fick i uppdrag av Svenska Räddningsverket att utbilda räddningshundar i mitten på 80-talet. Och ganska så snart så fick man ett uppdrag om en insats i Armenien. Har vi någon här? Hallå! Ska vi köra så att vi kör en dubbelkoll med din hund? Ja. Mm. Därefter, den insatsen, så började man mer aktivt att lägga upp en kursverksamhet i SBK där man utbildade räddningshundar för internationellt bruk i händelse av jordbävningar och större katastrofer ute i världen. Det här internationella uppdraget är väldigt viktigt för mig, men även det nationella uppdraget, alltså att vara en resurs även här hemma i Sverige ifall det händer olyckor eller vanliga försvinnanden då människor går bort i skogen och så. Normalt sett så övar ju hundekipagen tillsammans med Sjöräddningssällskapet i första hand. Vi har satt som del i våran kravställan att hundföraren ska vara medlem vid en sjöräddningsstation. Och det är ju på grund av att det är ju så man lättast kommer ut och faktiskt kan göra nytta i en skarp insats. Vi har ju också andra typer av träningstillfällen. Exempelvis så vill vi gärna kunna förflytta de här hundekipagen till insatser där de behövs, även om det inte har inträffat någonting precis i närområdet där hundföraren och hunden finns. Och det gör vi ju exempelvis med hjälp av våra räddningshelikoptrar. Så vi har tränat de här hundarna både i att transporteras med räddningshelikoptern men också att vinschas både nerifrån helikoptern och upp till helikoptern ifrån en båt. Och det här ställer ju förstås krav på att hundarna har den mentala förmågan så att de dels klarar själva det momentet att bli vinschad många meter upp och ner, men också klarar att faktiskt kunna utföra sitt arbete i direkt anslutning till en sån vinschning. Och man ska ju också komma ihåg att när räddningsinsatserna sker ute till sjöss så är det kanske i allmänhet inte strålande sol och hav lugnt, utan det är sjögång, det blåser och stormar. Och det gör att hunden måste ju också klara av den typen av instabila underlag. Våra hundar är ju specialister på att hitta levande människor. Just för att de är utbildade som räddningshundar för jordbävningskatastrofer. Och det är ju levande som vi ska hitta där. Så att, och det är även här ute på sjön. Och sen, hundarna känner ju av, om det skulle ligga avlidna i vattnet, så känner de det. Och då får vi förare helt enkelt läsa av våra hundar vad de ger oss för signaler. Vi vill ha ett antal duktiga ekipage, inte ett jättestort antal, men ett antal som är geografiskt belägna i närområdet där vi har våra helikopterbaser. Och det är ju 5 stycken helikopterbaser som finns för räddningshelikoptrarna idag. Vi har en i Umeå, vi har en i Norrtälje, vi har en i Visby på Gotland, vi har en i Ronneby och vi har en på Säve utanför Göteborg.
Och det är ju huvudsak de områdena som vi i framtiden vill kunna ha ett antal sån här sjöräddningshundekipage. Jag skulle vilja förmedla vilken tillgång de här frivilliga resurserna är i en professionell statlig verksamhet. Vi ser ju att vi har enormt stor nytta av de frivilliga resurser vi har inom sjöräddningsorganisationen. Där är ju hundekipagen ett nytt sådant samverkansprojekt. Men vi har ju en väldigt lång historik av samverkan med Sjöräddningssällskapet. Vi har också exempelvis frivilliga flygkåren och det finns andra frivilliga organisationer också som gör enorma insatser i samhället idag. Och den kostnad som samhället skulle ha om man inte skulle använda de här frivilliga resurserna eller inte ha tillgång till dem. Alltså det är ju många miljarder vi pratar om. Räddningshunden är i dagsläget en outnyttjad resurs som verkligen skulle kunna användas mer i Sverige. Vi har ju här hundar som är utbildade för att jobba med eftersök i tätort till exempel. Hundar som är specialutbildade för att markera människor som är dolda på något sätt. Alltså det kan vara att man är instängd i ett hus eller gömd bakom en massa bråte. Så att de här hundarna är ju specialutbildade på att leta efter människor med liten vittring. Det här sättet att arbeta med min hund ger mig mycket mer tillfredsställelse än alla första pris på tävlingar och alla pokaler som jag har vunnit och de här gångerna jag har stått överst på prispallen. Det här är viktigare och faktiskt roligare också. De här fyra nu som jag har kontrakterat och kört upp då, de håller väldigt god kvalitet. De är jätteduktiga kan jag säga. Och jag tvekar inte alls att skicka ut dem i skogen och leta efter någon försvunnet barn eller någonting. Jag vet att de gör ett bra jobb. Väldigt skiftande ser det ut i Sverige med hur man använder räddningshundar. Man skulle kunna använda den här resursen mer frekvent och regelbundet och man skulle kunna utveckla ett samarbete med polis och även hemvärnet på ett annat sätt. Så att man fick in räddningshundar i den verksamheten som en resurs. Jag är ju övertygad om, och det är ju utifrån det jag har sett av de här hundarna som vi nu har godkända som sjöräddningshundar, att det finns säkerligen goda möjligheter att använda den här typen av hundekipage i andra delar av samhället också. Det här svåra valet att gör jag rätt hela tiden, att man står där och är lite... Ja, man vill verkligen att det ska bli riktigt bra när det är skarpt läge. Man kan inte gå därifrån och säga att jag hade en dålig dag idag, utan det måste bli bra varje gång.